Max Domi har skrivit på ett 4-års, $15 million kontrakt med Toronto Maple Leafs. Vår favoritlag. Det här är bra drag av Toronto Maple Leafs. Jag är väldigt stolt att ha övertagit Max Domi för 4 år till. Nu måste de beskriva skriva på Tyler Bertuzzi med 4 år. Så vi kan ha Domi och Bertuzzi 4 år tillsammans. Leafs fans, om du gillar den här videon och pumpad som jag att ha Max Domi för 4 år till, vänligen prenumerera på min kanal. Go Leafs go!